Så, nu börjar min jobbdag att närma sig slutet och det är dags för äventyr. Nästa gäst, Joanna Svicka, börjar närma sig Vasastan. Ni kanske känner igen henne från Robinson. Hon tog sig hela vägen till final. Joanna är också entreprenör. Hon arrangerar träningsresor. Hon skriver bok som är klar i dagarna. Det ska också bli spännande att höra vad den handlar om. Hon har varit lite hemlighetsfull. Kanske får vi reda på lite mer nu. Jag ska snabbt dra på mig vildmarkskläderna här och springa ner till bilen med packningen. Så ska vi se om vi hittar Joanna någonstans. Häng på. Så se om du känner igen det här. Är det Robinson-grejen? Ja! Ah, jag är sjukt stressad. Detta känns som en Robinson-tävling. Ja. Jag måste bara visa. Kolla här. Så har ni. Då står det att vi ska sova här. Jäklar, vilken fin färg den har fått. Och då var ju vissa dagar jag fick typ så här 800 kalorier. Och när jag var 16, då blev jag helt förlamad. Tja! Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Hur orolig var du att jag skulle komma i en klänning? Nej, jag trodde, alltså, jag kan tänka mig, du klarar av vad som helst. Ja, men jag var ju så här, ska jag... Men du är så jävligt kittad. Nej, men tack. Ja. Tack. Nu ska vi skapa YouTube-magi. Det ska vi faktiskt. Det ska vi faktiskt. Jag är så glad att du vill följa med. Ja, men jag är glad att jag får följa med. Det här ska bli så roligt. Så nu kör vi och nu checkar jag ut härifrån så hörs vi imorgon. Vi hörs. Nu är vi framme. Nu är vi framme. Alltså hur fint är här? Ja. Tänk att vi har så här fantastisk natur så nära stan ändå. Ja. Man behöver liksom inte röra sig långt för att få the wild. Och tanken är att vi ska hinna tillbaka till jobbet imorgon också. Exakt. Mm. Så det här blir liksom en snabb visit. Här är tanken. Ja. Då. Okej. Okay. Ja. Det här blir väl bra. Men man måste ju också hitta ett ställe som känns lite schysst att övernatta på. Exakt. Det ska ju vara lite härligt. Eller hur? Och kanske lite lä från vinden. Ja, men om du kollar på den sidan där, det är ju tydligt stökigare på den sidan. Ja, här är det mer lä. Ja, så det är bra. Då går vi här. Ja. Då ska vi se. Precis. Här ligger de. Packrafts Viking Helium heter de. Man skruvar fast den här. Då gör man bara så. Så. Så blir det liksom 75 andetag per pås. 75 andetag. Nej, nu är jag överdrivet lite. men typ. Har den någon livslängd? Nej, alltså tar du hand om den så håller den väl typ i evigheter. Ja. De går ju att laga också om du får ett hål i dem. Mm. Så att jag tror att de har väldigt lång livstid. När man känner att det inte kommer in mer luft, nej, då tar man av den här. Ja. Och då får man göra det sista med munnen. Vad tror du? Helt okej, va? Ja, det här blir spännande. Kolla här. Ja, men jag kör nästa. Ja. Det blir bra. Det är lite sladdar och sånt. Hade ni det på Robinson också? Ja, men det hade vi. Ni var alltid myggade. Ja. Ja, men det roliga med Robinson var ju också så här att om de märkte att det var någon friktion eller någonting, ja, eller om de märkte att jag gick iväg med någon, då kunde man så här, om man inte var myggad, då är det ju alltid en producent som går runt och så här ska snappa upp allting. Då kom de med den här liksom ljudbången eller vad man säger. Och så kommer de springandes till den här busken där man står och ska packa för att de ska fånga upp det. Och då är det så kunde de bara, vad pratade jag om? Jag bara, ingenting. Jag pratade inte om någonting för jag ville ju inte att synkarna skulle höra det här. Men ja, de ville ju höra allt. Allt snask. Det förstår man också. Jag tyckte ändå att jag bjöd på mycket snask i mina synkar. Så att jag är lugn där. Då kommer du till det kritiska läget när du ska dra ur den där och snabbt stänga. Ah, jag är sjukt stressad. Detta känns som en Robinson-tävling. Ja, men... Okej. Okay. Är det meningen att det ska låta så här?
Kolla vad fint. Här ska vi ge oss ut. Så. Tänker ni att de här får ligga ovanpå? Så! Snyggt! Nu är det sjösättning. Tjoho! Jag knuffar dig. Hej då! Hej då! Ska vi sikta in oss liksom på dit bort? Den? Ja. Ja. Vad tror du? Ja, den är bra. Hur gick det för dig i Robinson-tävlingarna? Vissa tävlingar gick jättebra. Som till exempel den här balansbrädan. Ja. Den vann jag. Vissa tävlingar gick det skitdåligt. Då kom jag typ sist. Ja. Och vissa tävlingar, då låg jag såhär, tvåa, trea, typ. Jag är väldigt nöjd med min insats. Jag tycker att jag gjorde det väldigt bra. Alltså, det här är ju någonting man för alltid kommer vara stolt över. Mm. Det är inte så att man så här kommer att skämmas över sin medverkan på TV. Men det kändes som att du var dig själv också. Ja, ja men det var jag. Mm. Och det som är lite roligt är att de som känner mig, de var ju så här när de såg avsnittet, de var så här, men gud, du är precis dig själv, men du är också väldigt lugn. För att orka med så tror jag att man så alstrar och kapslar in sin energi, tror jag. Nej, jag är väldigt nöjd. Mm. Det var väldigt roligt. Och framförallt väldigt roligt att det var i Sverige. Alltså det var ju typ sånt här väder, fast kallare. Vet du vad jag har skrivit oss banan på? Den där ön där. Där? Ja. Ser inte ut som att det är något. Det var väldigt fint där. Där ser det ut som att man kan gå i land och ha det lite gött. Ska vi ta det va? Jag tycker jag. Ja, vi tar det nu. Wow, kolla här, vad fint! Så fint. Ja. Och här har vi en eldplats. Och så kolla den här utsikten. Sitta här med en kvällseld, va? Ja, det här kommer bli så fint. Eller hur? Det här blir perfekt. Ja, det här blir jättebra. Alltså det är en sån här jag ska ha. Den där väskan. Den här väger ju... Alltså herregud, hur kan du gå runt med den här? Den här är bara hälften också. Nej, fy fan! Så, nu har jag och Joanna paddlat i vind och vågor. Och här har vi fick parkerat våra packrafts. Här är eldstaden där vi får elda. Det får man inte göra på så många ställen i de här naturreservaten. Men här får man göra det. Men vad ska vi börja göra? Men vi ska ju börja packa upp allting så vi har koll på läget. Yeah. Det gillar ju jag, ha styr och kontroll på läget var allting ligger. Så det är ordning och reda på torpet. Ja. En station med mat. En station, där har vi ju redan fixat våra grejer och liknande. Mm. Och så har vi en eldstation och då kan vi ta hit veden närmare hit här. Mm. Sen så behöver vi ju börja göra upp eld. Och då har jag faktiskt en liten grej här med mig. Är det så? Jaha, så vi ser om du känner igen det här. Är det Robinson-grejerna? Ja! Är det exakt om det här är eldstålet som jag vann tillbaka efter att ha eldat upp det. Ja. Och det här är kniven. Men vadå, kommer du göra upp elden då? Jag tänkte det. Ja, nice. Jobbigt om det inte går. Och sen så ryktas det om att vi ska göra Robinson-brödet. Exakt. Och det är ju egentligen ett vanligt gammalt hedligt pinnbröd. Ja. Men som då Robinson-bröd. Så det är ju mjöl, vatten, lite salt och sen så doppar man med olivolja. Och sen vet inte jag vad det vi ska ha med till brödet. Jo, det blir en frystorkad gazpacho. Oj, gott.
Ja. Men de här frystorkade kan man gott att liksom tillsätta lite färska grejer. Så då brukar jag tillsätta lite vitlök. Mm. Och sen har jag köpt med ölkorvar som man kan hacka i också. Gott. Mm. Exakt. Det där är faktiskt till efterrätten. Ja. Mm. Okej, men vad är det här för roligt? Det där är... Men kolla, det är liksom en kniv. Ja, det är skärbräda och kniv. Nej. Det här var smart. Okej, så den här ska jag införskaffa. Men har du köpt ett Amarone? Han har köpt ett Amarone. Och så har du köpt ett... Nej, men alltså, vad är det här? Va? Tycker du om det? Jag är så lycklig nu. Jag är så lycklig. Det var härligt. Wow. Det här kommer bli så bra. Ja. Ska vi ta ett glas bubbel och jordgubbar till bakningen, eller? Ja, men det tycker jag. Mm. Vi måste ha lite pre-snack, ja. Säger jag. Varsågod. Tack. Skål. Skål. Och bra jobbat. Ja, men tack detsamma. Det är ju ändå en bättre måndag. Vi stack 3, stack vi, lämnar vi stan. Det är lite tidigare, man kanske jobbar till 5 i vanliga fall. Och sen så är vi hemma innan jobb imorgon. Exakt. Och så får man så mycket äventyr eller natur för mycket bang for the buck. Man behöver inte ha gummiflotte heller om man vill ta det stegvis. För allting handlar om så här att man ska implementera saker små steg framåt i livet. Precis som det är med träning eller allt annat. Och om man inte vill sova över, då kan man bara packa väskan, dra ut, käka middagen ute och sen köra hem som man är hemma vid 22 och lägger sig i sin säng igen. Det är en grej som många undrar. För du är ju tjej, kvinna. Ja. Ofta när jag sticker ut så säger de så här, Lillos, dig som är kille som kan göra de där grejerna. Men jag känner också väldigt många tjejer ändå som gör det. Alltså man behöver inte vara kille väl? Eller? Hur känner du där? Nej, man behöver definitivt inte vara kille. Jag förstår varifrån frågan kommer ifrån. För det är inte lika enkelt för oss tjejer att göra såna här saker och känna oss helt trygga med tanke på hur världen ser ut. Men samtidigt så tror jag det är viktigt att våga testa sig fram och våga ta sig för. För annars kommer det till slut bli ett osynligt fängelse. Att vi till slut kommer bara begränsa oss vad vi får göra och inte får göra. För vi kommer så här... intala oss själva att men, det här kan vi inte göra. Mm. Och jag blir så här, fast det är lika farligt eller vad man ska säga att ta tunnelbanan i Stockholm. Om jag hade lyssnat på allt det där, då hade jag ju definitivt inte stått här idag. Men jag hade definitivt inte sprungit, startat eget, om jag hade lyssnat på den här lilla rösten som ibland kom fram och bara så här, ska du verkligen göra det? Kan du verkligen det? En påfyllning? Ja, gärna. Kolla här vad härligt det är. Nu börjar solen komma fram ordentligt. Ja, det här är så fint! Känslan är att vi kommer ha en solnedgång här, precis. Ja. Det här är så fint. Okej, nu är det alltså Robinson-brödet. Ja. Jag var ju ett lag, vi vann ju inte så mycket. Det gick ju väldigt dåligt för oss. Ja. Rätt mycket. Så vi hade ju ingen mat, ingenting. Och sen var vi på en ö. Alltså det fanns ju ingenting. I och med att jag vet vad saker och ting innehåller. Alltså jag är så här, jag kan... rätt mycket om kost och näringslära och sånt. Och man har ju rätt mycket tid på den här ön. Jag låg ju så här räknade ut så här hur mycket jag fick i mig. Och då var ju vissa dagar jag fick i mig typ så här 800 kalorier. Det är ju mindre än vad barn får i sig. Mm. Och så när vi då fick det här mjölet, vi vann det. Och sen så efter ett tag in så fick vi ransonering var tredje dag så fick vi lite mjöl. Mm. Och det var ungefär så här mycket som vi skulle dela på 8 pers. Mm. Nej, men jag typ grät. Jag grät. Av lycka? Eller av lycka. Då häller man i lite mjöl. Mm. Och så bara kör man runt det. Och, salt? Salt kan vi ha. Nu ser du att nu börjar det bli en deg. Mm. Det ser jag verkligen. Vi börjar göra lite bröd och soppa. Ja, det gör vi. Mm.
vi har lagat glassoppan och det är dags för Joanna att visa hur brödet ska stekas eller friteras. Och så har vi den här solnedgången på gång. Vi har inte valt ett dåligt ställe. Nej. Så. Det här är så jäkla gott. Man känner doften. Alltså det är... Oh. Nu har jag flashbacks. Mm. Kolla den här. Helt perfekt det. Mm. Och så har vi glassen. Med ölkorv. Och vi... Väldigt mycket vitlök i. Skål! Ja, jag är väldigt spänd på vad du kommer att tycka. Jag med. Men det här var alltså frystorkad gulasch. För att många gånger när man pratar om frystorkad mat, folk är så här, inte jättenice. Du måste testa det. Ja, ja, ja. Nej, men det är därför jag är lite så här, det här ska bli väldigt spännande. Ja. Nu har ju vi spiceat upp det här lite eget med, med ölkorv och vitlök. Mm. Men det här var riktigt gott. Tycker du? Ja. Det här var nice. Ja, det här var riktigt bra. Mm. Mm. Jag tror det här är ganska plain och ska man, vill man då, är man då en gourmand eller liknande så tror jag att man får ta med sig lite egna kryddor själv. Mm. Ursäkta. Men, eller hur? Ja. Det här brödet. Eller hur? Fantastiskt, ja. Mm. Mm. Gud, svingott. Nu ska vi se om det kommer några frågor till dig. Ja, det blir spännande. Mm. När och hur fann du lyckan i löpningen? Det första jag instinktivt vill svara är att jag inte har funnit den 100% än. Alltså, mina lyckliga episoder i löpningen och träningen är ju fler än de som är mindre lyckliga. Så jag skulle vilja säga att jag är ju ändå på andra sidan. Jag fann ju den när jag insåg att så här, jag inte är mina prestationer och att det spelar ingen roll hur bra jag än blir så kommer jag många gånger aldrig vara tillräckligt om jag jämför med andra. Och när jag insåg det, det var då någonstans att jag blev liksom lugn i min träning och min löpning. Och sen är en till vanlig fråga som många har undrat. Det är, för du har nämnt att du håller på att skriva en bok och att du är klar med boken. Mm. Men har du berättat vad den handlar om också? Nej, jag har liksom hållit på det. Får vi reda på det? Ja, Alla mina steg, som boken heter, är en bok om löpning. Men det är inte en bok om hur du springer. Har du läst Born to Run? Mm. Har du läst vad jag pratar om när jag pratar om löpning? Tänk dig en hybrid mellan de två, fast i nutid och skriven av en kvinna. Men alltså, det är en bok om löpningens själ, om att äga sin rätt till löpningen och omlöpningen och framförallt att vara ung kvinna idag och springa, och det dras otroligt mycket paralleller till det livet man lever och det livet jag lever och har levt. Så att det är en väldigt fin bok. Är det. Vem inriktar den sig till? Den inriktar sig till alla som någonsin har tänkt tanken att löpning är intressant eller vore någonting för dem. Men också till den personen som är så här, jag är ingen löpare. Framförallt i den personen. Mm. Och när kommer man kunna läsa den här? Det släpps den 10 augusti för mig. Och sen den 13 juni. Och det har ju redan varit när den här släpps. Då har ju förhandsbokningen av boken gått ut. Så nu när man ser det här, då kan man gå in och förhandsboka den? Exakt. Och då får man den signerad. Och då kommer man även få någonting mer. En liten hemlis. Mm. En liten present. Mm. Jäklar, vilken fin färg den har fått. Alltså, det är så tyst. Mm. Helt sjukt är det. Nu har vi käkat gulasch. Vi har ätit Joannas
pinnbröd. Alltså det var ju pinnbröd på Droping. Det var det Robinsonbrödet var riktigt nice. Det kommer jag fortsätta göra. Ja, det tycker jag verkligen du ska. Och nu så ska vi göra lite eld här. Hade du gjort upp eld med tändstål innan du var med i Robinson? Nej, saken är att jag fick reda på att jag skulle vara med typ så här 3 veckor innan. Ja. Och då var vi så här, nej men nu ska vi öva på massa saker. Ja. Jag övade kanske en halv dag, sen så tröttnade jag och så tänkte jag, vet du vad, det blir mycket roligare om jag bara testar för allting för första gången i Robinson. Ja. Där! Yes. Nu så. Kom igen i länden. Snyggt. Fint gjort. Robinson-tändstålet levererar. Ja. Jag måste bara visa. Kolla här. Det är så sjukt. Kolla här. Ja, men alltså, förstår ni? Förstår ni att vi ska sova här? Alltså, vattnet är rosa, lila, blått. Så jag vet inte om ni kan se. Jo, det kan ni. Kolla sånt. Man är otroligt tacksam och ödmjuk inför allting man får vara med om. Kolla här nu. Kolla. Ja, det är smitt. Det är smitt. Och nu så ska vi göra, vad var det? Gino. Skogsgino. Känner du att du är nöjd med livet? Alltså just nu är jag i en period där det är lite för mycket jobb. Mm. Och det är liksom inte riktigt vad jag... Men ändå generellt, jag är väl ändå väldigt nöjd också. Alltså, mm. Absolut. Mm. Trivs du bra med ditt liv? Jag trivs väldigt, väldigt bra med mitt liv. Men jag har haft också en period nu när det har rullat på väldigt fort. Och där jag har kommit på mig själv att det går så fort. Att jag bara betar av dagarna. Mm. Och jag vill liksom inte leva mitt liv där jag bara betar av som en to-do-list. Nej. För då är det så här, what's the point med att ha möjlighet att kunna göra allt det fantastiska jag ändå gör och allting jag jobbar med. Om varje dag blir ännu en checklista. Jag är inte rädd för att jobba hårt eller så här. Nej. Men samtidigt så är jag också så här... Men jag vill inte jobba hårt varje månad. Nej. Jag vill också ha det lite gött. Så att jag är nöjd, men jag är samtidigt lite missnöjd. Men jag vet att det kommer att bli bättre snart. Och då känns det bra. Ja. Då kan man ha det hos honom en period. En liten skogsgino. Kolla himlen. Skogsgino. Det här har vi fint, eller? Wow. Är det bra? Ja. Wow. Ganska sött. Lite syrligt. Sjukt gott. Finns det något som är jobbigt för dig? Nej, jag tror att det är någon som... Det är en som... fråga. Ja. Okay. Jag tror att många upplever att du tar dig an utmaningar med liksom ett typ av mindset där man... Det är klart att det finns så mycket saker i livet som är jobbigt. Alltså, min separation var jobbig, mitt missfall var jobbigt, min situation med mina tänder är superjobbigt. Jag tror aldrig jag har gråtit så mycket som jag har gjort under det här halvåret på grund av mina tänder. Min cykelolycka var jobbigt, min förlamning var jobbigt. Alltså, allting har ju varit jättejobbigt. Mm. Men det är inte så att jag vaknar och är så här... Nej, för det är många som... Men jag har ju följt dig innan Robinson. Mm. Jag visste ju om den här cykelolyckan. Ja. Men sen har jag haft två ganska, liksom, om man pratar i alla fall, fysiska olyckor eller så. Mm. Du berättade om en hästolycka. Ja. Vad hände då? Då fick jag mina tänder utsparkade. Så jag fick 7 tänder utsparkade. Jag stod och ryckte min pony. De hade jakt. Jag tror att de, så här, de sköt och vinden låg på mot vår gård. Och då blir ju skottet, det är som att skottet skulle gå här, fast att det är flera kilometer ifrån när vinden ligger på. Så att min ponny blev ju rädd och skulle sparka efter där faran kom ifrån. Men då stod jag där och så sparkade han mig. Och krossade ansiktet?
Han krossade ansiktet och krossade min käke, så de har ju fått bygga upp min käke igen av ben från höften. Och sen nu så har ju då mina implantat blivit inflammerade, så de har ju börjat plocka ut en skruv efter en. Så det är det som varit nu det här året. Detta hände när jag var 14, och när jag var 16 så drabbades jag av en närsjukdom som heter Guillain-Barré. Och det är en autoimmun sjukdom, och då blev jag helt förlamad. Från halsen och neråt. Hur länge var det? Var det förlamad från halsen och ner? Jag var förlamad från halsen och neråt i cirka 1-2 månader. Och sen så blev jag inlagd. Och sen så fick jag börja få medicin när de liksom testade fram. Och då kunde de medicinera det? Då kunde de medicinera. Och då blev jag säkert bättre. Jag lärde mig gå igen. Så att det blev bättre. Men sen med cykelolyckan så blev det att jag liksom... Vad var det som hände då? Då kraschade jag med min tempocykel. Och då hade jag 30 stygn i ansiktet. Eller 35. Alltså det kändes som att du typ hade kunnat förlora livet också. Ja. Alltså det, jag vet inte, nu vet inte jag exakt hur det gick till. Men min det... hjälm var ju i två bitar. Exakt. Alltså de hade ju ena hjälmhalvan och andra. Alltså utan var... hjälm hade du dött? Det sa de till mig. De, utan hjälm hade du dött. De typ lindade inte in det, utan de var verkligen så här. Du typ var så här nära. Har du någon mer rolig fråga? Mm. Du ska ju gifta dig. Ja. Mm. I sommar. Ja. För frågan är, vad är ditt nästa steg efter bröllopet? Vad blir ditt nästa steg i livet? För många så är det nog så här att man gifter sig. Och sen så är det en ganska utstakad väg. Att så här, nu ska vi gifta oss. Och så ska vi liksom köpa större. Och så ska vi börja satsa på familj. Mm. För oss är det mer tvärtom. Alltså här, nu har vi gift oss. Och haft en pangfest. Nu finns det ju så många äventyr vi bara vill. Kan hända. Mm. Och nästa fråga då, det var vilka är dina bästa relationstips? Mina bästa relationstips är att så här, våga kommunicera. Låt oss säga att du och jag hade varit ett par och så hade jag liksom fixat här. Och så hela tiden om jag hade fixat så går du efter och ska rätta till efter mig. Till slut så blir det ju ett störningsmoment och jag upplever att du inte anser att jag klarar av att göra någonting för du ska in och rätta till. Det är ju störigt. Då hade jag ju så här. Vad gör du? Varför duger du inte om jag sätter den här? Varför ska du gå och rätta till den så här? Men många kan inte ens kommunicera om det. Utan då byggs det på ett ännu mer irritationsmoment. Mm. Våga kommunicera. Du måste kommunicera. Annars kommer det gå käpprätt åt helvete. Och sen att håll på din integritet. Är du en person som gillar att ha en dag i veckan där du gör någonting själv eller med dina tjejkompisar, håll kvar det. Och nummer tre, alltså det är fantastiskt att vara avslappnad i ett förhållande. Det finns tillfällen i ett förhållande där man faktiskt kan gå den lilla extra milen och anstränga sig. Många gånger blir man bekväm och sen så kanske man blir också så här att man börjar typ så här gnälla på den andra. Och så kanske man bara ska komma tillbaka till okej, men vad gör jag själv? Mm. Hur duktig är jag själv på att uppmärksamma min partner? Mm. Nu är klockan 11:30. Så sjukt. Mm. Är du trött? Ja, men bra, jag blir lite. Jag är inte jättetrött, men om vi ska upp innan klockan 6 imorgon. Ja, just det. Kanske vi ska börja tänka lite på det för en gång. Ja. Vad tror du? Ja, det får vi. Alltså helt sjukt hur snabbt tiden går. Jag vet, det är otroligt. Mm. Nu har vi packat upp våra sovsäckar och gjort ordning vår sovplats. Här alldeles vid elden. Det ska bli mysigt. Dags att krypa ner. Nice. Riktigt nice. Det är så tyst. Ja. Hur känns det? Känns bra. Nu ligger du i sovsäcken. Mm. Är det varmt? Ja, det är det faktiskt. Det är riktigt varmt om mina fossingar. Det kommer bli varmare, tro mig. Det kommer bli väldigt varmt. Hellre att vara för varm än för kall. Ja, verkligen. Alla I alla fall i ett sånt här sovläge. Ja, alla dagar i veckan. Mm. Fint att ni har hängt med. Ses imorgon. Ses imorgon, natti natti. Natti natti, så så gott.
Har det gått bra att sova då? Ja, ja men det har det varit. Man har ju vaknat lite. Men det har ju inte varit, alltså det är inte jobbigt, tycker jag inte. Nu är det dags för en liten morgonöl med lite gröt, kaffe. Och sen så ska vi inte bli för långrandiga här inte. Hur sov du på Robinson? Bättre eller sämre? Mestadels. Så sov jag väldigt, väldigt dåligt. Alltså jag sov kanske en halvtimme och vaknade. Sov en halvtimme och vaknade. Sov. Och man blir väldigt sliten av det. Det är väldigt ljust i norra Sverige. Mm. Så då kunde vi gå upp och bara så att gud, klockan är inte 9-10 på morgonen. Men det var den inte och vi hade ju ingen klocka. Och kamerateamet kom ju med båt vid 6. Och då hade vi redan varit uppe och bara så här. God morgon! Och de bara, vi kan inte berätta för dem att klockan är 6 på morgonen. Då har vi liksom redan ätit frukost och allting. Mm. De bara, det är typ så här 5 timmar kvar tills vi ska åka till tävling. Och då var vi så här, fan, har vi vaskat våra 15 blåbär på att gå upp klockan 4 på morgonen. Vi var ganska mätta. Ja. Vi åt en sen middag, vi åt mycket och så här, 4:30 på morgonen är man inte superhungrig. Nej, men det var gott med gröt och det var gott med lite bröd. Ja, och gott med lite kaffe. Ja, kaffet var... Och mysigt med lite eld. Ja. Nu tänkte jag ge dig två val. Vill du packa ihop sovsäckar och liggunderlag eller vill du köra lite disk? Då kan jag packa ihop här då. Ja, då kör jag lite disk. Ja. Alldeles lugnt och stilla. Det är bara jag och Johanna som är ute och plaskar. Nu har vi paddlat land. Det ser ut som att vi kommer hinna tillbaka till jobb också, det vet man inte än. Men än så länge håller vi tidsplanen. Ja, nej men alltså det har varit så jäkla roligt det här. Okej, okay, jag måste fråga. Ja. Vad var din största oro? Alltså vädret var ju, det är inte kul att, för det ser ut som att det skulle kunna börja regna väldigt tidigt på morgonen. Ja. Men vi har haft fantastiskt väder. Alltså solnedgången igår var ju liksom... Topp 10. Ja, den var ju liksom 6 timmar lång på något sätt. Ja, exakt. Så den var magisk. Det var fantastiskt att få hänga med dig. Mm, detsamma. Du har ett brett spann. Du kan dricka bubbel, men du kan dricka liksom rivigt kokkaffe också. Mm. Det var i alla fall vad jag tänkte. Men så att det, jag var inte orolig över hänget med dig. Nej. Tack för att du ville följa med. Själv. Tack. Nu kör vi tillbaka till Nu kör vi tillbaka. Det gör vi. Igen. Så ses vi snart. Hej då! Hej då! Nu är jag hemma i Sumpan. Hemma i Sumpan. Ja. Tack snälla. Tack så mycket. Så otroligt roligt. Ja. Och nu kommer tåget. Nu kommer tåget. Se fram emot att titta på fler äventyr ihop. Ja men jag med. Ja men alltså det här blir bra. Mm. Kul att träffas. Ha det så bra. Vi hörs sen. Hej då. Så. Nu försvinner Johanna. Och jag ska köra hemåt. Fortsätta min jobbdag. Vi hann i tid igen. Så det är fint med de här äventyren där man kan sticka iväg efter jobb, åka till en vacker plats och sen komma hem igen innan jobb. Ja. Så
lite små fina äventyr mitt i vardagen. Vi ses snart igen på nyheterna.